Röstar du på den här nya? Ja. Samma här. Grabbar, kolla, färdigskivat och fantastiskt. Thomas, släpp nu din Mellodröm. Alltså Jimmy, Coop är faktiskt huvudsponsor av Melodifestivalen. Och att inte Christer Björkman har ringt till mig än, det är ju en fullkomlig gåta för mig. Alltså. Hela friden. Kom Jimmy, vi smyger efter. Ballongerna, tomteblossen, partyhattarna, serpentinerna, just det, konferensiärerna. Här kanske det finns konferensiärer. Hej, ursäkta, var har ni konferensiärerna någonstans? Stopp och belägg, här är det jag som ställer frågorna. Jaha, fråga på då. Vad är du för filur som har dykt upp i min butik? Jag är en 11 utsänd från Smask. Smask? Alltså Jimmy, vad fan är Smask? Sveriges musikakademikers sångcontest. Men det är ju en tävling där Sveriges 6 musikhögskolor tävlar med slagelåtar för att komma till den stora riksfinalen. Häng med nu, vet jag Jimmy. Jaha, är det konferensiärer ni söker, då har ni kommit till rätt ställe. Till Sveriges bästa livsmedelsbutik har vi allt att erbjuda. Till exempel de här butikscheferna. Nila, säljaren som sadlade om och blev butikschef i Munksund. Gillar att åka slalom, resa och seglar, ofta fångad av en stormvind. Eller Fredde, Coop Norrbottens mest musikaliska chef. Öjebyns svar på Roger Pontare. Ja, jättefint. Men jag tror faktiskt att Melodifestivalen är lite mer eran grej. Tja. Amen, tjena teamen! What up, homie? Alltså, det är ju vi som kommer reda showen den 16 mars i Studio Acusticum. Ja, och alla som handlar på Coop kan ju självklart vinna biljetter. Det är bara att tagga en polare som du vill gå med. För häng med Smask! Det är ju kopiöst bra!